Då var det dags att fortsätta med diskussionen om molnet. Och här till att moderera för oss har vi Ann-Marie Eklund Levinder. Många av er känner henne. Hon är säkerhetschef på .se och har varit inblandad i det mesta som rör internet i Sverige, kan man väl nästan säga. Ett tag. Ja. Jag har varit på ett tag. Varsågod. Tackar. Eftersom ni är så pass många som ni är, då undrar jag om jag kanske ska steppa ner sig. Men jag ställer mig här på kanten nu och sen börjar från mitt vänster. Leif Johansson, varsågod och stig upp på scenen. Leif kommer ifrån Svenska universitetsdatanätet Sunet och är utvecklare, teknisk strategi, ja, lite smått och gott, gillar kryptering. Chief troublemaker. Troublemaker, ja, okej, okay. Fair enough. Nästa person, Anders Kingstedt, som jobbar med utveckling av standarder inom molnet sedan 2010. Du känner jag igen från SIS, ja? Ja. Just det, nu börjar det vakna en klocka, eller ringa en klocka. Och sen David Motander, som är Nordic Policy Council för Google. Jag har också träffats tidigare. Och de frågor som vi faktiskt ska ägna... Och just det, ska jag säga också, Predrag har blivit sjuk. Så han kommer inte att vara med. Ja, och sen så har jag ju Rickard förstås. Rickard Linde, som ni lyssnade på före lunchen och som jobbar på Fores. Men har också varit på Tekniska högskolan. Eller är fortfarande? Nej? Nej. Okej. Nå, om detta. Basen var ju lite grann den presentation som Rickard höll här före. Men jag tänkte försöka närma mig lite... Närmare med jorden. Det var ju fult sagt av mig. Det var inte så. Men det var ju ganska teoretiserande kring det som vi ska ändå diskutera. Det här med molnet och användarnas frihet och personlig integritet och såna här saker. Så jag tänkte börja ifrån ditt håll och be er en efter en på en till två minuter säga. När jag säger molnet, vad tänker du på då? Oj. Google Drive tänker jag på då. För det använder vi på jobbet. Och det var nog den första molntjänsten. Ja, nu är ju inte det här reklam för Google, men det var den första molntjänsten jag använde som jag liksom slutade tänka på att den var bara en del av min vardag, infrastruktur, den bara fanns där. Och jag tror jag tycker också att den representerar lite någon typ av saklighet som jag gillar. Till skillnad från en hel del av de sociala medierna och deras molntjänster som är svårare. Och det gäller väl även Google Plus faktiskt, som jag tycker är krångligare att använda. Då. Så nu balanserar jag det här lite. David, vi fortsätter. Då måste jag ju svara att jag tänker på Fores. Det gör jag inte. Kaching! Jag kämpar lite med att konceptuellt förstå vad som är så speciellt med molnet. Ur mitt perspektiv, jag tycker många av de frågeställningar som dyker upp när vi talar om molnet är betydligt bredare än bara molnet. Så att, om någon skulle säga till mig att han jobbar med molnjuridik så skulle jag inte förstå någonting. Nej, det skulle vara meteorologifrågor. Anders? Ja, alltså, jag tycker det där med Google Drive var faktiskt ett bra exempel. För mig så, det lättar man hemfalla åt klyschor och schabloner, men faktum är att produktivitet och att saker och ting blir lättare tycker jag är en väldigt trevlig egenskap med molnet generellt. Om det nu vi ska prata om trevliga egenskaper, det som man tänker på i positiva ordalag. Absolut. Oj, får jag väl försöka säga något kontroversiellt? Jag tänker på det här att de här två grisarna som står i svinsen och säger, tänk att du vet, vi får ju till och med gratis mat och fri husrum får vi också. Att om du inte är kund så är du, om du inte betalar så är du inte kund, då är du produkt. Det är vad jag tänker på. Ja. Och det ligger väl mycket i det, och det kan vi väl kanske enas om här, att var och en av oss när vi tänker på molnet och pratar om molnet så menar vi förmodligen helt olika saker. För många är det bara en ren infrastrukturfråga, för andra är det något väldigt abstrakt som man egentligen inte behöver bry sig så himla mycket om. Och som någon sa här, ja, det var ju faktiskt du Rickard, så vem som helst kan ju faktiskt skapa en tjänst som kan bli lika stor som Google eller Facebook eller någon annan. Men det förutsätter att man bevarar då den här nätneutraliteten, end-to-end-kopplingarna och mängden kopplingar.
Det vet jag, du var inte med och lyssnade. För det här med mängden kopplingar, jag var lite fundersam kring det. För det, även om man pratar om molnet som någonting homogent och kanske ett, så är det ju faktiskt inte så det ser ut, Leif, eller hur? Nej, precis. Och det, däremot så för, det finns ju en del, jag vill säga, myter som börjar dyka upp liksom, som jag hör när jag pratar med folk som försöker liksom tala om att deras lösningar är mer förträffliga än någon annan, att det på något sätt skulle vara omöjligt liksom, att konkurrensen har sprungit ifrån dig liksom, att om du inte var med liksom, när man byggde Google Drive liksom, då är det meningslöst att försöka liksom, för du kan aldrig komma upp i samma nivå som Amazon och i samma nivå som den ena eller andra. Och jag tror att det där är en övergående fas vi är på väg igenom. Jag tror att det som vi kommer att se är att ju mer infrastruktur vi bygger i samhället och ju mer tillgänglig internet blir, då är vi faktiskt öppna för möjlighet för andra att göra bättre. Och tittar man på ekonomin i många av de här tjänsterna så är det inte vansinnigt svårt. Det handlar inte om att du måste ha massvis med datorhallar fyllda med disk liksom, för att kunna konkurrera. Så ser det faktiskt inte ut när man räknar på det på riktigt. Jag tror att mycket av den molntjänsttillväxt som har varit på senare år har mer handlat om att vi har haft väldigt mycket företags IT-avdelningar som har varit fantastiskt dåliga på sitt jobb. Så de anställda på myndigheter och IT-avdelningar och så där på organisationer har helt enkelt hittat vägar runt liksom den egna IT-avdelningens inkompetens. Och helt enkelt skaffat sig verktyg som funkar. Va? Och att när man väl har kommit över det och man är tvungen att faktiskt sälja en produkt till någon, vilket är där vi är på väg in i nu, liksom, att folk faktiskt betalar för de här grejerna, så blir det plötsligt det blir ett annat game. Liksom. Det är vad jag tror. Anders? Ja, jag känner mig ju då lite tvungen att inte bemöta, men i alla fall kommentera ditt utsagande. Jag sitter sedan augusti på uppdrag på Arbetsförmedlingen, en stor svensk myndighet, som givetvis tittar på molnet. Och jag kan väl tycka att det är lite orättvist att säga att det alltid är IT-avdelningens fel inom citationstecken att man inte är snabbare in i molnet. Jag tror en stort problem som jag faktiskt tror många myndigheter brottas med, kanske även vanliga företag, det är ju att göra uttolkningar av de regelverk och lagar som finns. Och ett problem är ju att man gör olika tolkningar. Vi har en bokföringslag, vi har PUL, vi har en kommande dataskyddsförordning och så vidare. Man gör olika tolkningar och i något fall säger man ja och i något annat fall säger man nej. Det här är ett bekymmer i sig och det hindrar förstås adoptionen och skapar osäkerheter. Och där kan man ju tycka att Pensionsmyndigheten, som är regeringens uppdrag att titta på användandet av användning av målet, kanske kan lägga en rekommendation eller be regeringen ta fram en gemensam rekommendation för myndigheten. Nu sprang jag iväg lite grann i en riktning. Ja, men de har ju ett uppdrag från regeringen, ja, att utreda det, precis, här med molntjänster för statliga myndigheter på flera nivåer. Men framförallt så rör ju det här offentlighetsprincipen och personuppgifter och den typen av frågor. Men vad jag ville säga egentligen som en kommentar då, det är att absolut, ibland kan IT-avdelningar stå och klappa på datorerna och i sig då stoppa möjligheter. Där jag tycker det är ganska tydligt hur vad som händer när man anlägger ett om jag får kalla det för statiskt regelverk på någonting nytt som molntjänster. Och det är helt klart att Datainspektionens tolkning av PUL är ju vägledande för oss. Punkt slut. Men det ställer till problem. Vi får bygga om tjänster på ganska många. Så därvidlag så tycker jag inte man kan peka på några direkta problem. Däremot så finns det ju konsekvenser av att anlägga ett stelt reglemente på någonting som är, jag höll på att säga fluffigt, men det, men som är liksom dynamiskt och i rörelse. Om vi säger att vi behöver köpar- och konsumentinformation om riskerna med molnet, vem berättar då om möjligheterna som följer molnet? Vad finns det för statlig myndighet som tittar på molnet som arena för innovation och därmed tillväxt? Vem finns det som pekar Datainspektionen på de möjligheter som finns av att faktiskt förbättra vårt svenska förvaltningssystem? Så att snarare än att liksom dyka ner i detaljerna så skulle jag vilja säga att som jag ser det problematiska med situationen, det är ju att å ena sidan så har vi en diskussion och en nödvändig sådan om hur vi har säkerhet och skydd i molnet. Men vi saknar en diskussion som försöker liksom beskriva poängen med molnet. Det tycker jag ändå folk verkar ha lyckats upptäcka själva på egen hand. Det känns ändå som att det kanske inte riktigt det som bekymrar människor hur de ska använda det, utan de gör ju det och de kastar sig ut för. Jo, vi lämnar vidare micken där en stund så får vi. Jag är inte klar. Ja, vi kan svara. Han kan få ta det svaret. Nej, oj.
absolut inte. Nej, men nu ska vi se. Jag hade en tanke. Ja, men på något sätt så är det uppenbara, eller för folk som ägnar sig åt internetteknik, så är det här med att det är säkrare med distribuerade lösningar. Om jag kan liksom kryptera min information och så, och inte blanda in Google eller någon annan i det, så är det potentiellt säkrare, inte minst för att det är bara jag och det är ingen som känner till att jag har den här informationen. Google vet man har en massa information, så det är ett tacksamt ställe att gå till för att få tag på en massa. Men då tänker jag att om man ska se på det lite större, så kommer man till frågan, oavsett om informationen är i en molntjänst och det är centraliserat eller inte, så får man liksom fråga sig, vad innebär att det är säkert? Och då, en sida av det är ju då att myndigheter vill ha tillgång till data, och det är en del emot. Men då blir det liksom på något sätt tillit det handlar om, att ska myndigheter, lita på myndigheterna att få tillgång till det här? Om jag inte gör det, då använder jag alla de här liksom krypteringsverktygen. Men gör jag det, då känns det kanske lugnare att det finns i en molntjänst. Jag undrar om det handlar om tillit. Jag tror det handlar om att vi har brist på rättssäkerhet när det gäller den här typen av grejer. Det faktum att vi lever liksom under, som enskilda individer liksom lever och är underkastade flera staters jurisdiktion, liksom, gör att det här blir helt jävla omöjligt för mig att förstå. Liksom. Jag vet inte vem, är det nigeriansk eller amerikansk eller svensk lagstiftning som liksom styr över mitt mejl här? Liksom, och vad kommer att hända med det? Vad kan hända med det liksom, när jag skickar iväg det? Det där är helt jävla omöjligt för mig att förstå som enskilda användare av de här funktionerna. Däremot så visar det sig att de flesta inte bryr sig. Va? Det är det som är lite problemet, tycker jag, med det här, att visst, vi kan ha åsikter om att myndigheter är för långsamma och sådär. Väldigt många medarbetare på statliga myndigheter har de facto löst problemet, va? På ett sätt som är bra nog för dem, nämligen de gör som man gör på KI till exempel. Varenda KI-anställd och varenda KS-anställd har ett Gmail-konto som är väl organiserat och strukturerat per namn, liksom, så att man kan hitta varandra liksom, i den riktiga fungerande e-posten, va? Till skillnad från den Lotus Note-lösning som inte funkar, liksom, som man måste använda det officiellt. Va? Och då vad som händer då, det är att vi får liksom uppdelad värld. Liksom. Vi har en officiell värld liksom, som, där inget händer. Va? Det är bara tyst, för där går inte att använda skiten. Och så finns det en inofficiell värld som, där liksom man gör sitt jobb. Va? Och som är helt oreglerad. Och, alltså, om nu liksom molnleverantörerna har varit behjälpliga att leverera det här till oss, va? Då måste de se till att svara upp med den transparensen vi behöver. Och då tror jag att liksom de här nu senaste domstolsutslagen här som liksom pekar en ganska tydlig riktning från EU-domstolen, att liksom det är inte okej för enskilda stater att ta sig rätt över min information på en molntjänst bara därför att man liksom alltid har gjort det. Då. Det är också ett fall av, liksom, det är också en aspekt på den här liksom, nya typer av tjänster, transnationella tjänster som försöker leva kvar i en nationell reglering, en nationell världsreglering. Men även, liksom, även molntjänsteleverantörerna måste då bestämma sig för liksom, om de vill överleva i den världen. Och det kanske innebär att man måste göra nya grejer också från dem, på deras sida. Ja, men, en annan sida av det är att jag tänker att molntjänster, en anledning till att de har blivit populära är att det ju liksom är enklare att göra bra, användarvänliga tjänster om man kontrollerar. Eller det är lättare att göra det centraliserat än distribuerat, skulle jag säga. Lite höftar och sådär. Men, och på något sätt så kan man se att tjänster som vi förstår. Nu kan man, jag tycker Google Drive är bättre då än Facebook. Facebook är svårt att förstå. Och det gör mig också då, det var väl en poäng i det jag sa före lunch. Det förlamar mig, jag vet inte, jag förstår inte, och därför har jag liksom svårare för att tänka kring det. Och det gör också att jag har svårare för att förstå, vad är det här? Jag kan inte agera. Så det gör också att jag har svårt att veta, vem ska jag ställa till svars? Så de gånger när det är tydligt vilka jag ska ställa till svars, så är det ofta, eller kan det vara ett tecken på att de faktiskt har gjort något som jag fattar. Och det, då kan jag liksom vara kritisk och tänka kritiskt kring det. Fast det här med att ställa till svars är ju en fråga för sig. För jag vet inte hur många av er som har läst licensvillkoren från början till slut när det gäller den här typen av tjänster. Så är det så här, om någonting går åt helskotta så är det ert fel i alla fall.
kom inte till oss. Det, alltså kort sammanfattning, i många tjänster så är det på det sättet. Och väldigt få är det som faktiskt går igenom vad det är som gäller när man ansluter sig till en molntjänst. Och det har ju pågått några experiment där man till exempel har lovat bort sina förstfödda söner för att ansluta sig i trådlösa nätverk, eller där man blir lovad på sidan 400-500 dollar om man har kommit så långt i licensvillkoren och läsningen av dem och ingen hör av sig, men väldigt få i alla fall. Anders? Jag håller förstås med. Jag vill bara flika in då, eftersom jag som representerar standard och standardutveckling. Det pågår ett väldigt intressant arbete inom ISO som jag hoppas de flesta av er känner till, som syftar till att ta fram ett tjänstenivåavtal ramverk för molnet, alltså Cloud SLA som det heter på engelska, 19086 om det är någon som vill skriva ner det och googla upp det. Och det syftar till att adressera mycket av den här problematiken. Nu kommer inte det generera massa kontrakt som automatiskt finns där ute, men det kan vara ett bra fundament att utgå ifrån i dialogen med din leverantör, om du är kund eller leverantören själv kan få någonting att vila sig emot när man då ska definiera sina villkor. Det där är ett jätteintressant arbete som jag vill bara göra lite reklam för det då. Mm. Men vad är det man egentligen, om du säger ni standardiserar molnet, vad är det ni standardiserar? Liksom? Ja, det är ju en jättebra fråga. Att standardisera molnet är ju lite motsägelsefullt. Går det att standardisera? Nej, det gör det väl kanske inte. Och mycket av det som är molnet är ju redan standardiserat. Det får vi inte glömma bort. Det bygger på internetteknologi som redan har funnits i många, många år. Det är jätteviktigt att säga. Men det finns ju behov av standarder för till exempel då, som jag tror någon här var inne på, att få lite ordning och reda, alltså att ha en ensad terminologi, att ha samma begreppsapparat. Det där är jätteviktigt. Det kanske flera av tycker är skittråkigt och flera börjar himla med ögonen när man börjar prata om molnterminologi. Men jag menar på att det är jätteviktigt. Det är ett fundament i sig. Jag var själv ordförande för en grupp som tog fram en referensarkitektur. Och det är ingenting man kan ta och bygga system på, men det är någonting man kan titta på för att förstå vad det är för aktiviteter, vad det är för roller och så vidare som tillsammans bildar molnet. En jättebra referenspunkt som förhoppningsvis kan användas till framtida standarder. Man tittar även på interoperabilitet och portabilitet. Det är ett annat arbete som pågår. Som gör ett annat, jag tror du var inne på det lite grann här. Hur kommunicerar man mellan molnen? Har vi ett behov av det? Och i så fall, hur ska det gå till? Jättesvårt. Jättekomplicerat. Och det kommer ta många år innan vi har färdiga standardiserade API:er som gör att man kan flytta sig mellan olika molnplattformar som Google, IBM, Apple och så vidare. Men det gäller att börja resan och man måste börja sätta begreppen och vara överens om det här menar vi med interoperabilitet, teknisk, semantisk, process, operabilitet och så vidare. Det här är ändå frågor som berörs av andra organ också, som Cloud Security Alliance till exempel. De bygger ju också den här typen av ramverk. Gör ni varsitt eller är ni ja, nej ska jag säga. I Europa, jag råkar vara involverad då som en av sex experter i något som heter Cloud Standards Coordination, och det är ett uppdrag som EU-kommissionen har gett till ETSI som är telekombranschens standardiseringsorganisation i Europa. Att titta över hur ser det ut egentligen, på vilka standarder har vi. Det här gjorde man första gången för ett par år sedan, och gjorde man uppföljning i år. Vi ska presentera resultatet i Bryssel nästa vecka. Känns lite läskigt, men vi ska göra det i alla fall. Och det handlar om att helt enkelt att få till bättre samverkan mellan olika organisationer. CSA är en av dem som är medverkar i det här och har kommit med jättebra input till en av de rapporter som jag själv har skrivit runt säkerhet. Och jag tror att det finns jättemycket mer att göra där och jättemycket att vinna också på ökat samarbete. Så man inte gräver ner sig skyttegravar och kommer upp med sina egna standarder, Google. Ja. Nej, men om vi tar ett nytt ämne då, yttrandefriheten. Eller hade du någonting som du ville kommentera på, så får du göra. Jag kan göra det om du vill fylla ut lite. Nej, jag bara en observation att vad jag tänkte fråga dig. Har ni liksom aktivt deltagande från leverantörerna i de här grupperingarna? För annars är det ju liksom, kan det vara mest en intellektuell övning liksom att skriva dokument om man inte liksom faktiskt har folk i rummet som säger ja, men det där tänker vi implementera. Ja, när det gäller ISO-arbete som jag mest insikt i så är svaret ja. Tyvärr så är det enda organisationen som står utanför det Google. Annars har vi ju deltagande från Amazon, IBM, Microsoft och så vidare, Oracle. De flesta stora spelarna. Och vi ser ett stigande intresse, vilket är jätteroligt. Det tror jag är på något sätt en indikation på att det här håller på att mogna. Mm. Så svaret är väl ja. Jag skulle se att fler kunder också var involverade och engagerade i det här. Men det är svårt. Vill du? Nej?
Jag? Nej, det var inte jag som skulle vara där. Nej. Nej, men varför, nej, men, varför nej, är inte ni med i det ISO-arbetet? Ja, det kan jag faktiskt inte svara på. Det har ingen aning om. Men jag kan konstatera att den här typen av standardiseringsarbeten, eller för den delen den här typen av när man blir rättsligt bedömd, det är problematiskt. För vi har väldigt mycket lokala initiativ. Och om man jobbar på en global tjänsteplattform, så är det svårt att bygga om den för lokala företeelser. De där fallen jag berättade om i svenska kommuner, vi hade samtidigt fall i Norge och Danmark, och vi fick alltså olika utslag i alla länder, alltså med olika krav på hur vi skulle bygga om vår tjänst. Det är inte görbart för en stor spelare som vi. Det är svårt för oss att möta allas viljor. Men jag vet inte varför vi inte är med i Bryssel, det vet jag inte. Det kommer att bli konkurrensskiljande för den här branschen framöver. För jag tror att det här vi kommer inte ifrån. Att man kommer att vara tvungen att leverera åtminstone avtal som är lokalt skopade. Liksom. Och inom universitetssektorn så är det så att det finns ett väldigt, väldigt enkelt svar på varför Office 365 är större än Google Apps. Och det är för att Google Apps har aldrig någonsin varit villig att skriva på ett PUBA. Liksom. Och så enkelt är det. Ett personuppgiftsbiträdesavtal. Och Microsoft sa, vi skriver på vad som helst. Va? Vi vet ju också liksom att bakom det där så finns typ exakt samma vilja att faktiskt göra någonting. Va? Men det har ingen betydelse. Va? För att du hamnar i den situationen att liksom när Riksrevisionen och det kommer att fråga, liksom, har ni ett PUBA? Liksom, så måste man kunna svara ja. Va? Och de som klarar av att bara agera globalt och lokalt på en gång kommer att vinna det här, tror jag. Ja, för jag menar, det där är ju en svår fråga, för även om man, jag vet inte hur många gånger jag har hört, liksom, vi lägger ut våra grejer i molnet för att då slipper vi en massa problem. Nej, det får vara andra problem. Ni har fortfarande samma ansvar i botten för att informationen är korrekt och hålls skyddad och allt vad det är uppdaterad och gallras, precis som förut. Det är bara det att ni använder i någon annans dator och det ligger ett avtal emellan som reglerar vad ni får och inte får göra. Det där är superviktigt att komma ihåg. Sen är det ju inte så att molnleverantören alla gånger... Skål. Alla gånger är den som agerar liksom och har alla grejer som behövs för en molninfrastruktur, utan de i sin tur är underleverantörer. Och då måste du ha ett sånt här avtal med dem. Det lärde jag mig igår. Då måste man ha ett avtal hela vägen för att vara på den säkra sidan. Liksom. Mm. Jag får bara hänga på då. De rapporter som jag nämnde som har publicerats nu i CC-projektet, de finns publikt tillgängliga. Och det här vi har då... CC Cloud Computing. Cloud Standards Coordination. Ja, till och med det. På Etsys website för de av er som är intresserade. Där har vi faktiskt, vi har med några scenarier. Vi har beskrivit 7 olika scenarier mest för att själva förstå vad är relevant i de här scenarierna. Vad är relevant i avseende portabilitet, interoperabilitet, säkerhet och så vidare och så vidare. Och då finns det med den typen av scenarier då, där man har alltså upphandlat en tjänst från någon form av cloud broker. Den problematik som uppstår då rent avtalsmässigt, vem har ansvaret? Ja, antagligen så måste ju ansvaret transponeras hela vägen ner till sista leverantören. Så det finns med där för allt vad det är värt. Jag vet också att det är adresserat i det här CSLA-arbetet som jag nämnde förut 1986. Det är en del i komplexiteten då, just med molnet. Kanske speciellt komplex, vad vet jag. Så när man tittar på, nu kom vi in på något helt annat, en tanke slog mig för 15 år sedan ungefär, så diskuterade man livligt vem som ska betala kalaset för infrastrukturen och internetanslutningen. För plötsligt dök det upp spelare som hade mycket innehåll, väldigt många besökare, men de var fortfarande bara en kund. Och sen så hade vi motsatser och det var ju väldigt svårt det här med vem man peerade med, vem man betalade till. Och som jag förstår det så är det ju flera nu av inte minst Google som bygger egen infrastruktur istället. För, är det för att liksom komma undan problematiken eller för att infrastruktur inte räcker till? Eller varför ger man sig in på den marknaden? Infrastruktur är sammanhanget. Dels handlar det om datacentren förstås. Mm. Sen handlar det om det som binder dem samman. Mm. Men vad vi gör, vi bygger också ut infrastruktur så långt ut i telekomoperatörens nät vi kan. Mm. Och grundläggande för det är ju att vi kan säkerställa en god kvalitet. Mm. Jag menar, Office 365 har kommit längre än vad vi gjort på många marknader. Vi tror att vi har andra fördelar. Vi har en kvalitativt väldigt god tjänst. Och sen huruvida det gör att vi rökt eller inte, det vet jag inte. Men infrastrukturen är en av våra styrkor. Och det tror jag också är väldigt viktigt, för det ska man komma ihåg. Med molntjänsten så följer ju ett krav på ständig uppkoppling, ständig tillgänglighet.
Det är bara att börja räkna på vad det kostar om kontoret står stilla en halvtimme eller en timme eller två. Det tickar. Vi börjar med Rickard. Ja, jag vill säga, jag skulle nästan lite oväntat känner jag själv bli glad om ni byggde ut nätet. För jag tycker det är som en av de jobbiga, eller det vi har idag med operatörer som ska bygga ut nätverket känns för mig som fel sorts marknad. Det är, och kanske att jag liksom är sosse här och tycker att staten ska bygga ut det. För att värdet av, till exempel om vi lyckas nå till ett läge där vi kan anta att det finns en uppkoppling och inte liksom att apparaterna faktiskt sköter det, är så oerhört stort. Och vi brukar prata om det här med motorvägar och trottoarer, att det är något vi bygger på. Men det slog mig att det är liksom mer än det. Det är som att vi kan bygga nya berg och skogar. Det är liksom på den nivån att vi kan bygga ut Sverige online. Och det finns ingen gräns för hur mycket vi kan göra det. Och då liksom idag så håller vi på något sätt igen och tittar på liksom, det blir så dyrt med att sätta master i Lappland liksom. Det känns missriktat, hela den grejen. Och det slår mig nu att ni som kanske inte är intresserade av att ta avgifter för det skulle ju säkert kunna satsa hårdare på att helt enkelt få ut det. Men jag hävdar inte att jag tycker att molnleverantörerna ska göra det, men däremot så tror jag att vi behöver en annan lösning. Och nu fortsätter jag. Jag tror också att Internet of Things, när prylar ska börja koppla upp sig, så kommer det vara mer eller mindre nödvändighet, för de kommer inte att kunna kolla så här är ett wifi-nätverk, då ska jag logga in med det här lösenordet. Och ofta är ju det prylar, säger att vi har något som glider omkring i blodomloppet och som inte ska göra något annat än att signalera liksom på eller av, typ nu är det för höga sockerhalter, på. Jag tror du menar på eller av helt och hållet. Nej, men den säger att du har ett chip som är så litet, och det här är ju, verkar ju vara en realitet relativt snart, som bara ska signalera, nu blev det för mycket. Ping! Där finns ju ingen som helst rim och reson i att det ska finnas ett abonnemang eller att det ska finnas någon inloggning, utan det kommer förutsätta för att det ska funka, och det kommer vara så oerhört många prylar som ska kunna kommunicera, så det kommer förutsätta att uppkoppling bara finns. Så det bara är som en... Ja, vi har alla anledningar att se på det där annorlunda. Det här är först bara, sen... Alltså, hoppa tillbaka till det med infrastruktur. Alltså, det är en sak att liksom leverera infrastruktur till som slutanvändare, en helt annan sak att leverera det till liksom för din egen liksom affärsrörelse. Då. Google, jag bekräftar det. Det är liksom, jag hört det, de enklaste att leva med som operatör. Liksom. Jag har liksom ungefär lika mycket trafik till YouTube som vi har till Twitch nu för tiden. Va? Från alla studenthem som tittar på spel. Va? Men poängen är det att det inte är era molntjänster liksom som driver det där egentligen. Det är inte som till Sunet då till Norden. Det är inte YouTube som driver trafiken. Det är inte liksom att folk liksom använder de verktygen som de eventuellt då skulle vara intresserade att betala för. Liksom, va? Så att du är fortfarande kvar i den här liksom reklamfinansierade världen liksom, där det handlar om liksom att någon eventuellt tittar på skid-VM på tv på jobbet. Va? Istället för att de är villiga att betala för en tjänst. Och det enda som saknades där, det var liksom den här villigheten att sitta på liksom ett avtal. Och det tror jag är... Att liksom, har man inte den där liksom, kan man inte ta klivet ner till liksom ett lokalt kontext, vilket Google gör när det gäller nät, va? För det är precis som du säger, va? Direkt PNI med vem som helst som sträcker upp en hand och har tillräckligt mycket trafik, det är inga problem, va? Men på motsvarande sida på en, liksom en avtalsstruktur som egentligen är precis lika enkel eller enklare, då är det stopp, och det för mig är otroligt förvånande, alltså. David. Jag ska säga två saker. För det första, de flesta av er känner nog till ett projekt vi har som heter Project Loon. Som är luftballonger som vi skickar upp på 20 000 meters höjd med soldrivna basstationer. Och de fungerar på så sätt att vi täcker väldigt stora landytor med god 3G/4G-kvalitet. Och vi gör det i samarbete med telekomoperatörerna. Så vi tillhandahåller accessledet där de inte gör det. Och sen tar de hand om backbone och sköter liksom den biten. Så det här är... Just nu gör vi det. Jag tror ballongerna strömmar runt den 40 breddgraden. Så det är väl södra Chile och Nya Zeeland och så vidare. Och så att vi är där. Men vi är där ingen annan är. Vad jag tror
Du började med liknelsen med grisstian. Och jag gissar att det var inte Google som var grisen. Jag tror att man ska också kanske tassa lite försiktigt. För är man stor som vi är så ska man nog... Men det ligger i vårt intresse att ha ett fungerande vad heter det? Miljö runt omkring oss. Och gör vi allting så kanske vi dödar den miljön. Så jag tror vi i första hand söker samarbeten. Så att ropa inte för högt på oss. För då kanske vi kommer. Det är lite så. Det är som Bamse. Är man stark måste man vara snäll. Ja, men vi försöker vara snälla. Folk brukar le när vi säger det. Men vi gör faktiskt det. Och det kan jag hålla med om. Så man kan ju se liksom att det finns en god vilja. Men det jag inte förstår det är att de områdena ni faktiskt är inne och drar i. Va? Till exempel pairing överallt. Det är just ett sånt område där man mycket väl kan tänka sig liksom att liksom transitbranschen borde ha blivit lite... Oj, de blev säkert lite sådär, åh fan, nu försvann all trafik som jag hade kunnat få. Men liksom, saker som egentligen bara handlar om en policyfråga, liksom, som till exempel det här med PUB-avtalen. Liksom, där tar det stopp. Det är det jag inte förstår. Liksom. Varför tar det stopp på de enkla prylarna? Jag kanske inte tycker att det är enkelt. Nej, till synes enkelt. Använd micken eftersom vi... Jag tänkte så här nu, att vi ska blanda in våran fantastiska publik och låta dem ställa lite frågor till den här. Jag kan tänka mig att liksom klia lite i fingrarna hos vissa. Är det någon som är först ut? Där har vi en fråga. Springer du med micken, David? Daniel, förlåt mig. David. Nej, där har vi en löpare. Christian Gothe här. Det är ganska intressant när du lyfter upp de här frågorna kring molnsidan. Om man nu tittar dels på juridiksidan som är ett träsk på ren svenska. Och alla pratar här om statliga myndigheter. Det är fint, det är jättetrevligt. Men där sitter inte de stora pengarna. Små bolag, IPR och IMR är ett väldigt stort problem. Och kommer vara ett väldigt, väldigt stort problem framöver. För där finns andra, vad ska man säga, där finns inte samma personuppgiftsavtal och liknande, utan där är det då, kan det sparas på Irland, det kan sparas i USA, det kan sparas var som helst. Det är ett problem som jag tycker faktiskt ni missar. Ett annat problem som är, där finns inga fria luncher när det gäller infrastruktur, sorry. Det finns reklamfinansierat eller så finns det att man bygger ut. Och Sverige med 10 miljoner invånare, 450 000 kvadratkilometer, 6450 telefonstationer, borde ta sig, skärpa upp sig. Vi har 290 kommuner, va? 290, Och vi har ungefär 400 bolag som sitter och gräver fiber. Vilket är en total katastrof. Mm. Och en sak som ni missar totalt också är vad händer om det går åt helvete i Europa och vi sitter med björnen uppe där bak. Var finns informationen? Och då skiter jag i avtal helt säkert. Det är som våra oljelager befinner sig utanför Sveriges gränser. Det är jättebra när det smäller. Och det är också en sak att ta tag i som alla tenderar till att glömma bort. För det är så gulligt och civilt idag. Ja, jag kan bara hålla med. Med en av mina hattar på med TU-stiftelsens hatt på. Alltså kan vi se att vi har ett enormt eftersatt i Sverige när det gäller kritisk infrastruktur. Va? Som de flesta myndigheter är nöjda med liksom, att ha en anslutning till internet. Det var när gamla Peter Lötbergs gamla skämt att stiftelsen för, eller styrelsen för MSB, vad heter de? Myndigheten för samhällsberedskap, var enkelansluten till internet. Va? Jag vet inte om de fortfarande är det, men det kanske är för pinsamt idag då, att vara det. Va? Men så här ser det ut, va? Att myndigheter och kritisk samhällsinfrastruktur idag i Sverige sköts tack vare liksom en handfull människor som håller liksom lite koll på det. Va? Men det är extremt informellt och det finns nästan ingen som helst stöd för det. Mm. Och det är inte, kopplas inte ihop med affärsmodeller. Vi har liksom inga pengar att betala infrastruktur med i Sverige. Där kan vi bara gå tillbaka 15 år till IT-kommissionens rapport om framtidssäker IT-infrastruktur. 50 miljarder, klappat och klart, fiber till varenda hus i hela landet. David? Det är väldigt intressant det du säger. Estland, som jag har ännu närmare till den stora grannen i öst, de har ju långt framskridna planer på hur man kan flytta ut allt i molnet och försvinna över till London och driva landet därifrån. Det är ju, eller London till och med ännu längre. Och det är ju den typen av beredskap som de ser sig nödgade att ta. Vi talade tidigare om, jag tror vi talade om Facebook-domen. Och i min värld så är ju Facebook-domen ett jätteproblem. Men
Men det stora problemet är ju egentligen inte Facebook, utan det stora problemet är att vi på statlig nivå inte har hittat ett förhållningssätt mellan varandra som löser problemet. För det finns en hunger efter övervakning på en statlig nivå. Så att, tillbaka till din grisliknelse, jag är inte ens säker på att det är vi som är de som liksom är det stora problemet för grisarna. Det kan mycket väl vara en nivå till. Och med mindre än att vi lyckas hitta ett sätt att diskutera detta på mellanstatlig nivå, ett nytt safe harbor-avtal, så kommer vi få väldigt svårt att kunna bygga säkrare lösningar. Utan då kanske vi är kvar i den här krigsretoriken med lokala datacenter och ett norskt mål och ett finskt mål och så vidare. Så jag vill lyfta blicken. Ja, men om man ska kritisera då företagen som använder, har de här transnationella globala tjänsterna, så visste man ju för 15 år sedan att det här inte var en permanent överenskommelse, utan den skulle ju vara till. Men man, istället för att försöka lösa problemet under tiden, så valde man att tro att det skulle permanentas, och så gjorde det inte det. Och så har man liksom, men hur skulle Facebook kunna löst den problematiken som ju uppdagades i samband med Snowden? Jag menar, Nej, jag tänkte snarare på skräm han rätten att bli gömd och glömd. Ja, men i grund och botten så skämsavgörandet är ju ett underkännande av det sätt som integritet skyddas i USA. Europeiskt skydd, det är ett underkännande av den amerikanska rättsordningen. Mm. Och det är ju svårt för Facebook att ändra det. Och det är det som är min poäng. Jag tror att lösningen till att bygga en säker möjlighet att föra data över gränserna, vilket jag tror vi behöver ur det perspektiv som du lyfter, ligger nog inte så mycket hos Facebook. Jag ser ett annat problem. Förlåt, vad heter du igen? Christian. Jag håller med dig i sak, men jag skulle vilja säga så här. Det är lika stort problem att man överdriver hantering och fysisk lagring av data som att man blundar för det. Och då ska jag ska utveckla det. Det är nämligen så att det är lätt, enligt min då ödmjuka erfarenhet, mycket färgat av det vi har gjort inom CC-projektet, att man använder till exempel säkerhet, man använder PUL och liknande lagstiftning som en anledning att inte ta tag i de egentliga problemen. Eller, det behöver inte ens vara problem, men den riktiga kravställningsarbetet. För här har ju naturligtvis leverantörerna kunnat med att vara transparenta och öppna och tillhandahålla lösningar som verkligen säkerställer att den fysiska lagringen är där man då önskar, i Sverige eller Europa eller vad det nu må vara. Men kunden har ju också ett ansvar att göra ett gediget arbete med informationsklassificering, ha kontroll över sin data, veta exakt vad det är för data som ska tjongas upp i molnen, för att på det sättet kunna avgöra vad är lämpligt, vad är inte lämpligt. Och det arbete, vill jag mena, det handlar inte bara om statliga myndigheter, det behöver alla företag göra. Och många företag, nu är jag provocerande här, de gör inte det jobbet. Man har en dator, där är min data, säger man. Men det är inte samma sak att säga att man har kontroll över sin data. Så att det här är det är någonting som behöver göras på flera fronter. Jag stöder fullständigt den lagstiftning som kommer ut som skärper till och ställer större krav på leverantörerna när det gäller dataintrång och liknande. Även om mycket är kanske överarbetade i den nya dataskyddsförordningen. Men det krävs också att kunderna ställer upp och gör ett motsvarande arbete och sätter sig in och förstår frågeställningarna. Kort kommentar. Vi kan backa tillbaka till mars månad när jag hade rapporten som Erik Engström som skrev säkerhetsrapporten på samtliga statliga myndigheter. Om jag tittar på den och gick igenom den från perm till perm, så är det 3% av de statliga myndigheterna som ens kommer i närheten. Och det är med egen kontroll, ska vi tillägga då, ska alla komma ihåg. Det är egen kontroll som har gällt för den. Mm. Du pratar om NISU-utredningen, nationell strategi för informationssäkerhet. Ja. De fallerade 97% av samtliga myndigheter, 313 stycken tror jag det var totalt. Och det intressanta är att om det är så dåligt med, när man även gör en egen kontroll, då ska vi ju ta en gissning på många som klarar sig genom fisknätet när man gör en extern kontroll. Och problemet som jag ser är fortfarande, vi kan ha en lång diskussion om att estländarna flyttade till London. De är med i NATO, ska vi ju då tillägga. Och ska vi fortsätta med det upplägget vi har haft tidigare, så är det väsentligt att det ligger här. Vars datat sparas eller vad det exekverar en process, det kan lika gärna ligga i Sverige som att det ligger borta på elen. Att sätta upp en datahall är ju inte nödvändigt. Om vi nu ska titta på skalmässiga fördelar och så vidare. Vi behöver ändå ha ut CPU-cykler långt, långt ut i nätet. Mm. Leif? Det lät inte som du var kvar där. Nej. Ja. Mitt i ett resonemang. Okay, det var så intressant. Jag sa kort kommentar. Okej då. Nej, men hela den här diskussionen bollas fortfarande ner till att vi pratar. Jag pratar inte bara Google generellt, utan det gäller alla. Den här diversiteten som har varit, den är inte bra. För den skapar problem med avtalningen.
Så att det finns mycket, mycket mer än en standardisering på ISO. Men vi skulle behöva göra mycket, mycket, mycket mer jobb. Lokala lagstiftningar påverkar extremt. Så att det är mer bara en kommentar. Nu är det Leif. Jag vill bara replik. Alltså, jag tror du missförstår mig. Det var precis det jag sa. Det är standardisering, det är jättebra. Det kommer skapa värden. Men det krävs ett annat arbete också. Så det var exakt det jag adresserade i din kommentar där. Att man måste göra det egna jobbet hemma oavsett om man är privat företag eller myndighet. Så jag håller med dig. Bara så att alla förstår, den här grisdianalogin, det är alltså jag som är grisen, va? Jag som använder den här grisen, alla de här prylarna, det är jag som blir produkt, va? Jag blir julskinka till slut. Mm. Så att, men det här, det är inte riktigt så enkelt, och nu tycker jag, håller med, vi kan bärsa Facebook ett tag, för det är fan med deras tur, va? Så det är inte, problemet här, det är ju inte bara att vi har liksom en överstatlig övervakning, och den tror jag kanske de flesta människor är rätt okej med, att det finns någon form av liksom polisiär liksom kontroll, va? Men det är problemet här är att vi producerar, och jag tror det som liksom Snowden också pekar på, men inte så många har tänkt på liksom, det är att man liksom har satt i system att liksom utnyttja säkerhets- och sårbarheter i IT-system i ett offensivt syfte, och har skapat i praktiken en marknad för liksom, man satt ett pris för på bakdörren, va? Och så den biten är liksom en annan sak. Jag förstår att man kan inte hålla någon av molntjänsteleverantörerna ansvarig för det, va? Och det är inte det som avses. Däremot så tror jag man på samma sätt som jag vet att när liksom Googles interna svar på liksom Snowden, det var liksom köpa sin helvetes massa IPsec liksom, kapabilitet mellan sina datacenter. Det vore trevligt om man utsträckte liksom den möjligheten att till slut kunde man liksom, kan jag få hantera mina nycklar också? Och inte bara liksom mellan datacentren. För det skulle öka min, och det skulle jag vara villig att betala för som kund. Liksom. Jag betalar gärna för att få hålla mina nycklar. Va? Sen kan jag skita i vad datat ligger. Va? Men jag vill fan med ha mina kryptonycklar. Rickard. Nu började du någonstans där jag började tänka. Och slutade någon helt annanstans. Det känns som att en underliggande problematik är ju helt enkelt att vare sig det gäller företag eller myndigheter så är ju transparensen inte praktisk. Vi kan inte använda den praktiskt. Och det är väl en fördel med öppen källkod. Där ingår det liksom. Men då har man andra problem. Tusan, nu börjar det snurra. Men det slår mig att mycket av den här problematiken vi ser, det som Snowden avslöjar, är ju liksom lösningen där, som jag tänker, är ju inte att vi alla krypterar all information. Det är en del av lösningen. Men vi kommer ju vara tillbaks liksom där vi hamnade när han dök upp om 40 år. För det kommer hända en massa nya händelser, och varje gång kommer vi fortsätta se det här, om vi inte har en bättre möjlighet att säga, om ni vill ha utökade befogenheter så ska vi också ha det. Vi måste se vad ni gör. Och jag skrev precis om det här strax innan Säpo och hela den här grejen med Boliden och vad det nu var. Och det var så övertydligt där att man agerar, och jag började tänka att de har nog agerat ganska rationellt, fast det går liksom inte att veta. Vi har ingen aning, och det behövs en bättre insynsmöjlighet i det de gör. Och det slår mig också att ni som företag gör ju många gånger ett transparensjobb i att vi ska liksom ha tillgång till våra data och sånt. Men även där är det som att det är inte känslan jag har. Den kanske, tekniskt så har jag möjligheten, men jag får inte den upplevelsen. Och det är som en, då är det svårt att komma framåt så länge vi liksom är fyllda med den känslan. David? Jag delar egentligen helt vad du säger i det att med mindre än att vi skapar en känsla hos våra användare av tillit så kommer de gå någon annanstans. Och jag tror också att den tilliten beror av två saker. Det ena är transparens, att man vet vad som sker, och det andra är valmöjligheter. Med det sagt, jag tror att det vi gör på Google med vår transparensrapport och med våra nya ombyggna säkerhetsställen My Account, så tror jag vi ligger långt fram i att, och det där är ju ett kontinuerligt arbete, vi är ju inte färdiga utan vi bygger hela tiden på det. Men det stora problemet vi stöter på, hur stora verktyg och hur fina verktyg vi än bygger, är ju
vi får inte tillräckligt många att intressera sig för det. Och det är lite tillbaka till molndiskussionen. Hur får vi de som köper molntjänster att faktiskt bli intresserade av det? Det är en kämpeutmaning. Mm. Ja, vi kan ta det där. Det är en viktig poäng. Men det slår mig att användbarhet och användbarhetsanalys ofta liksom stannar vid inloggning. Alltså vi, både Facebook, Google och alla liksom molnleverantörer idag lägger ner ganska mycket resurser på att få folk att liksom acceptera liksom painet av att logga in till sin tjänst. Och gärna också liksom förbli inloggad så mycket som möjligt för att det är jobbigt att logga in. Liksom. Men när vi pratar om liksom privacy settings, liksom, det är ingen som har gjort någon användbarhetsanalys och talar om på Facebooks privacy settings. Liksom. Jag vill ha samma enkelhet i den här. Liksom, jag kan tänka mig lite liksom privacy liksom kontroll idag, men imorgon så vill jag slida upp den till höger. Va? Den där användbarhetsanalysen och användbarhetsenkelheten. Alltså, ja, visst, du har alla settings där, liksom, men herregud, om det var så svårt att logga in till tjänster skulle jag aldrig logga in till någonting. Va? Som det är att kontrollera min personliga integritet och min persondelning idag. Så där kan man ju absolut applicera den erfarenhet som jag vet att ni sitter på. Liksom. Google som dessutom sitter på en egen browser liksom, skulle ju kunna integrera här i Chrome på 2 sekunder. Liksom. En privacy slider, liksom, så, vänster, höger, liksom, mycket lite. Liksom. Hur bra som helst. Va? Och jag lovar att du skulle få folk att bry sig om det. Då blir det enkelt, momentant. För du får kommentera du har ju det i princip, i det att du kan, om du går in på browsern, så antingen så surfar du inloggad eller så... Inkognito. Ja, vad heter det? Inkognito. Ja, det är Paul då. Ja. Ja, men du kommer få det, men ge dig till tåls. Det är inte vi bygger på en dag. Vi är ju på väg dit. Jag måste bara en koll här. Hur många av er känner till inkognito-funktionen i webbläsaren? Ja, men det är några stycken. Bra där. Mm. Får jag bara motsäga mig själv en gång till? Jo, men apropå det jag sa om, och som du på något sätt, jag håller ju med det du sa om användaren och att man vill ha bättre möjligheter, men ur det här insynsperspektivet så handlar det ju egentligen om att ni, när ni vet att vi ser vad ni gör, då gör inte ni en massa saker som ni skulle kunna göra annars, för då vet ni att då får ju vi problem. Och det är ju det, och det kanske är ännu viktigare med myndigheter, att myndigheter som vet att de blir granskade, de försöks aldrig ens på vissa saker som de skulle kunna, hända annars. Vi släpper in en ny fråga här från publiken. Ja, fråga. Jag har Bosse Sandholm heter jag. Jag har jobbat på ett större svenskt företag på den här elaka avdelningen som bara kostar pengar, data. Försökt skydda ett stort svenskt världsomspännande företag från den elaka omvärlden. Men ett problem som vi upplevde, nu har jag slutat jobba där så att säga, var att bekvämlighet för användarna har betydligt större tyngd hos företagsledningen än säkerhet av information. Visst är det så. Jag känner bara till ett svenskt företag som har någonting som jag tror skulle fungera, och det var Atlas Copco som jag pratade med för ett antal år sedan, och de sa att vi lagrar vår data var som helst för den är alltid krypterad. För läser man till exempel när avtal en liten bit längre ibland så där, så står det att om man har grejer i USA så är det ju inte bara att grejerna är utomlands, utan det står dessutom att amerikanska staten förbehåller sig rätten att meddela kommersiella företag inom USA all nyttig information de kan få av konkurrenter. Och det innebär ju att molntjänster som passerar en amerikansk gräns som innehåller pris på en vara eller sånt här borde ju meddelas till bästa konkurrent med stor sannolikhet. Eftersom det där inte var en fråga så släpper jag in Ylva som har också vinkat här en stund. Ja, jag sitter och funderar på vad ni diskuterar egentligen. Jag tycker det handlar mest om integritet och sånt, och inte så mycket om molnet. Min fundering runt molnet sedan många år tillbaka är att molnet finns inte. Vi pratar om en affärsmodell. En ny gammal affärsmodell som förr i världen hette servicebyrå eller servicecenter. Man köper kapacitet, man riskminimerar och så. Jag skulle vilja höra er elaborera lite kring vad är molnet i era tankar? Ja, men det är väl bra. Det var där vi började.
Det där är ju en fråga som jag tror vi alla har fått i olika sammanhang, och jag kan väl hålla med ett del, men jag kan också tycka att jo, men visst, det finns också nya element, och nu har jag inte den standard som jag själv har varit med och utvecklat tillgänglig, så jag vågar inte ge mig in i definitionerna, men det finns definitioner, det finns en svensk standard som definierar molnet, och den kan man tycka vad man vill om, men det finns där. Det jag upplever som speciellt med molnet, det är ju både affärsmodellen som du mycket riktigt säger, men det finns ju också tjänstekategorier som är, om inte unika, så i alla fall speciella. Jag vet inte vad jag vill säga med det här. Jag tror att det är både en revolution och en evolution, för det är det som är det är egentligen det du säger. Det här är bara en evolution som bygger på internetteknik. Alltså den subtila skillnaden, jag ska försöka svara direkt på den frågan. Ja, det är nästan en servicebyrå i vissa fall. Och jag tror i bästa fall så är det någonting som ser ut som en servicebyrå. Men jag har nog själv som köper molntjänster liksom on mass liksom till mina kunder, va? Aldrig stött på en som är en renodlad servicebyrå. Därför att det nästan alltid finns liksom en dold affärsmodell som involverar liksom sekundär användning av datat som jag liksom lägger på tjänsten. Va? Och jag har, som sagt, jag har aldrig sett liksom den renodlade liksom servicebyrån som du beskriver eller som du jag tror du har i huvudet. Den tjänstemodellen eller den, liksom den sortens affärsverksamhet hade varit väldigt, väldigt lätt att sälja till mig. Men den hade varit väldigt svår att starta upp. Därför att liksom all startup-funding i den här branschen liksom handlar om att jag pitchar någon slags reklamdriven så här freebie, dra in användarna gratis. Och sen liksom bubbla upp och sälja enterprise-versionen utav den, va? Som då blir servicebyrån. Men innan du har tagit dig dit liksom som startup så har du behövt ha så pass mycket liksom alternativ inkomst från något annat som är då drivet av min data. Så att du inte längre är en servicebyrå i faktum. Vi tar en sista fråga. Ralf Berger, tror jag, sätter jag. Vill du svara emellan först? Ja. Är det okej med dig? Jag går tillbaka lite där vi började. För målet är ju egentligen, det är innovation, det är att dela, det är att lagra, det är datorkraft, det är analys. Det är ju alla de här bitarna. Och vi definierar ju dem utefter normer. Det är regler, det är så vi definierar vad målet är. Och min poäng är att jag tror det är svårt att definiera målet på något annat sätt än vi definierar resten av världen. Vilket det är ju klausuler i data. Ja, och jag menar... Ja, men klausulen är ju ett uttryck för om det är upphovsrätt eller om det är integritet eller om det är äganderätt eller någonting. Och den synen på hur vi definierar skiljer sig egentligen inte åt, eller bör inte göra det, för att det ska bli nåbart om vi talar om integritet av ett vykort eller integritet av ett mejl. Min poäng är att i min värld så är det så att egentligen så tillämpar vi breda regler, fast i det här sammanhanget de särskiljer sig inte så mycket. Så att jag förstår din fråga, men jag vet inte vad som är ett bra svar på vad målet är. Nu får du ställa en fråga. Ja, Ralf heter jag. Jag kan hålla med om att hade tjänster funnits sådär så att man kunde välja peer-to-peer en tjänst. Bara tjänsten är på molnet och min data stannar kvar hos mig och hos honom där borta. Så tror jag faktiskt att fler företag hade kunnat tänka sig Googles lösningar eller andra lösningar. Varför tänker man inte i de banorna att göra parallella tjänster? Om man nu har en idé om att man vill ha datan för att sälja den vidare, så varför inte skapa dyrare tjänster för de som inte vill ha den typen av tjänsten? Vi gör så att du får absolut svara, men jag tänker man får svara alla fyra, för vi måste runda av. Så, du börjar. Vi säljer inte data. Nej, men det är liksom det är egentligen den jag svarar kan. Vi säljer inte data. Varför vi inte utvecklar den tjänsten, det kan jag inte svara på. Men jag kan svara på vi säljer inte data. Rickard, last word. Ja, famous last word. Ja. Bortsett från att, jag höll på att säga, alla, kanske då med undantag av Google, säljer data. Så jag tog upp ett exempel i förmiddags. En sajt som heter Fargo.io. Det är en enskild utvecklare som har gjort det som en ordbehandlare, och där data lagras med Dropbox. Och han gör det för att han tycker att då har jag som användare bättre kontroll över data. Och när man använder den är lite buggig och sådär, men den är rolig att testa,
så får man ju en annan känsla än när jag använder Drive eller vad det nu kan vara. Och ja, där kan man se, förutom då att han inte har någon affärsmodell, så skulle jag säga att det exemplet gav mig mer smak. Och jag tänker, det kommer vi se mer av. Och där helt enkelt där komponenterna kopplas isär. Funktionaliteten kan finnas på ett ställe och data på ett annat. Kanske då, och i förlängningen kanske peer-to-peer, eller så dyker upp någon lösning just som är peer-to-peer. Men det är väl, det tänker jag är nog ett spår vi kommer se mer av i alla fall. Anders? Jag tycker det var en jättebra observation, och jag skulle bara säga det återigen då. Om man har kontroll över sin data, om man förstår vad hur data är olika och lika, då har man också möjligheten att skapa lösningar som baseras på det som redan existerar i din datahall, men ändå dra nytta av molnet där ute. Det är fullt möjligt. Jag är säker på att Google har sådana adapter också som man kan använda sig av för att använda kraften av molnet. Så det är en jättebra grej att göra och starta sin resa in i molnet. Leif, några berömda sista ord? Ja, egentligen bryr jag mig inte om vad datat hamnar. Alltså, jag vill bara ha koll på mina kryptonycklar. För det är det enda som spelar roll. Det var väl ett bra slut. Vi ber att få tacka panelen med en varm applåd.